Mycket välkomna tillbaka till den för Sverige så framgångsrika Europamästerskapsbassängen här I Barcelona. Det var ju verkliga högtidstunder vi fick uppleva igår då Gunnar Larsson slog världsrekordet på 400 fritt och dessutom blev Europamästare och tillika så satte han ju Europarekord tidigare på morgonen igår på den distans som vi ska få se final av ikväll, nämligen 400 meter medley där vi väntar oss en härlig duell mellan Gunnar och Fastnacht. Och vi har också Gunilla Jonsson på 400 fritt I en annan final. Så det är lite smått och gott med svensk inblandning som vi kommer att bjuda på. Och bland annat hoppen naturligtvis där Tord Andersson förekommer I finalsammanhang för jag vet inte vilken gång I ordningen. Tyvärr har vår ordinarie hoppkommentator Toivo Öhman drabbats av någon spanskt magvirus och ådragit sig en maginfektion och kan inte vara med och prata. Men vi ska hålla oss inom familjen. Hans fru Karin Öhman kan minst lika mycket om hopp och hon har pratat om detta före. Så varsågod Karin och börja prata om den här sista finalomgången I hopptävlingen herrarnas vikthopp. Tack. Ja, vi kommer in I elfte och sista omgången av herrarnas vikthoppsfinal. Sveriges Tord Andersson ligger före sitt sluthopp på femte plats efter att ha gått till final som sjunde man bland de 12 finalisterna. Kampen om guldet står mellan de båda italienarna Giorgio Cagnotto och Klaus Dibiasi och ryssen Vladimir Vasin. Norden har tre representanter I den här finalen och den som vi ska få se nu är Finlands Pentti Koskinen, en 26-årig simhoppare som vi har sett många gånger. Han ska göra 2,5 målbergare I gruppering, svårighetsgrad 2,8. Han ligger för närvarande på 9:e plats. Han går alltså fram på svikten, drar upp knäna och rotera bakåt igen 2,5 varv. Ja, han fick framåt lite I satsen och rotationen räckte inte till. Han fick ett grovt underslag och domarna godkänner knappast hoppet. Ligger på 4, 3,5 och någon enstaka 5. Här ser vi att han får en mycket trög rotation. Han sträcker ut för tidigt där och hinner inte reta ut sig till ett lodrätt nedslag. ...31,92 poäng och sammanlagt 429,12 blev Pentti slutpoäng. Och han kan knappast klättra uppåt men däremot ramla ner ett par platser på den missen. Nu ryssen Vladimir Vasin som för ögonblicket ligger trea på 475 poäng. Han ska göra ett mycket svårt hopp. 1,5 volt framåt med 3 skruvar, svårighetsgrad 2,9. Den högsta svårighetsgrad som finns är 3,0. Ja, något sent färdig, kanske inte helt utretat, vi ska se den I ultrarapid. Han gör först en halv volt ungefär, och så drar in armarna och sätter fart på skruven. Pikar och slår ut armarna där och hinner inte riktigt reta ut sig för nedslaget. Domarna dömer runt 6,5 och 7. 54,81, en icke förkastlig poäng. Och Vladimir Vasins slutpoäng blir 529,80. Och genast efter honom kommer italienaren Klaus Dibiasi, hans värsta konkurrent. Han ligger för ögonblicket tvåa. Drygt 6 poäng före. Han ska göra 3,5 volter framåt I gruppering. Svårighetsgrad 2,7.
Strålande vackert hopp. Hög och fina, en djup gruppering. Kanske något för tidigt utretat. Ska se ultrarapiden. Slår in armarna hårt för att kunna rotera så många varv. Sträcker ut där. Något knappt, men jag tror att det ska räcka för att behålla sin ledning före Vasin. 7 och 16,5, 54 och 27. Och sammanlagt 534 och 72. Först den förmodade guldmedaljören Giorgo Cagnotto från Italien, 23-årig studerande, som för att få ta guldmedaljen i den här sviktoppstävlingen behöver 46 poäng på en och en halv målbergare med 2,5 skruvet, mycket svårt upp som ger 2,8 i svårighetsgrad. Han behöver bara 5,5 för att vinna guldet, och det får han med all säkerhet på det här hoppet. Han snurrar tillbaka mot slikten och skruvar samtidigt 2,5 varv. Där är han färdig, pikar och sträcker ut. En fantastisk avslutning av en värdig mästare. Tord Andersson ligger som sagt på femte plats och inför sitt sluthopp så har han faktiskt goda chanser att behålla den placeringen. På fjärde plats låg västtysken Hoda, knappa 4 poäng före Tord. Så med ett riktigt lyckat sluthopp så skulle han faktiskt kunna gå upp till en fjärde plats. Han behöver dock 59 poäng på sin tyska hoppet med 2,5 volt i gruppering som ger 2,6, och 59 poäng på det, det är 7,5 i snitt. Ja, en fjärde plats kan vi knappast hoppas för Tord, men vi är mycket nöjda om han kan behålla sin femte plats. 2,5 tyska gruppering. Står baklänges på svikten och roterar 2,5 varv in mot svikten igen. Ja, det var ett mycket bra hopp. Tord är tävlingsmänniska och det där hör till det hopp som han kanske har svårt att göra ibland på träning. Men på tävlingen lägger han på den lilla extra gnistan där just. Och är lite fräckare än vanligt. Och det är väl ett vackert nedslag. Kanske något sent färdig, men rakt i. 3,7,5 och en 8,56,94. Ja. Mot Norbert Hodas 490. Tord har en femte plats. Det tycker jag är strålande och faktiskt mer än vi vågade hoppas för Tords del. Ja, segrare i herrarnas viktoppsfinal. Italienaren Giorgio Cagnotto, 555,21 poäng. Tvåa, hans träningskamrat Klaus Dibiasi i Italien, 534,70. Och trea, ryssen Vladimir Vasin, 529,80. Och som sagt var, Sveriges Tord Andersson på en meriterande femte plats med 484,68. Tack för det, Karin Öhman. Och efter denna svenska framgång, vilket vi ändå måste betrakta den som, så ska vi hoppa in på simfinalerna och vi går direkt på...